Hej på er och välkomna till en mukbang. Och det är katthår på kameran. En mukbang helt enkelt. Jag har faktiskt idag gjort egen sushi. Jag gjorde en video för ett litet tag sedan där jag gjorde sushi själv. Så det här är andra gången. Och nu liksom när man har gjort det en gång så gick det alltså så smidigt. Det var också väldigt smidigt första gången. Men nu har man ju verkligen så här mer knycken för man har gjort det en gång innan. Så jag är så taggad. Det är samma typ av sushi. Det är lagad lax, gurka, avokado och mjukost i. Så jag är så taggad. Sen har jag chili mayo och jag har soja här. Förra gången jag tog alldeles för mycket chili mayo så jag hade så ont i magen efteråt. Så jag ska ta det lite lugnt med den. Sen har ju ni fått ställa frågor såklart. Ska vi prova en först kanske? Alltså det är verkligen katthår överallt här. Dock, alltså de här, de har som en sten här bak så att de är lite tunga i handen. De är lite, alltså så här, svårhanterliga, men det löser vi. Okej, vi börjar med kantbiten för den mår alltid sämst. Alltså den ser lite deppig ut. Det gör den. Alltså varför blir det här så bra? Dock jag hittade ingen så här jättemogen avokado så jag tog den så pass. Men det var bra. Lite hårdare men absolut godkänd. Första frågan, hur mår du verkligen grund och botten? Oj, det var en djup fråga. Jag mår bra. Det har varit lite så upp och ner det senaste liksom. Alltså jag vet inte om jag har varit alltså, ganska typ stressad. Men egentligen har jag väl inte känt att jag har haft saker att stressa över. Jag vet inte. Det har varit lite så stress och sånt här liksom. Men overall mår jag bra. Jag är så glad över att alltså det är fint väder. Dock igår, alltså det spöregnade. Så det var väldigt sorgligt. Men idag är det jättefint väder igen. Jag ser bara så mycket fram emot att ha liksom fint väder. Hästarna, de sover ute nu. Så att det är liksom så här, man har inte de här typen av sysslorna som ska göras varje dag. Som det kan bli väldigt tungt liksom. Så det är väldigt skönt att bara liksom komma dit och kunna rida och sen bara packa hö liksom som de har vid hagen. Alltså det var en som var en riktig ikon. Jag visste inte om man kunde göra det här. För att ni skickade ju frågor på Instastory. I en sån här frågelåda. Alltså då är det någon som bara skickat en bild på en hund. Alltså jag hoppas att det här är din hund. För att, alltså fy vad gullig. Alltså det är verkligen så här, jag bara bläddrar där och så var det så här, en hund. Det var bara så kul. Det gjorde min dag. Så jag vill bara säga att du har en väldigt söt hund, om det var din hund. Hur taggad är du inför att se Taylor Swift live? Okej, okay. Det är så sjukt att kunna säga nu att det är nästa vecka konserten är. Man har ju gått och väntat på det här sen i somras liksom, när man fick tag på biljetter liksom. Så att det liksom händer nästa vecka, alltså jag kan typ inte fatta. Varje gång jag får upp någonting på Taylor, alltså på typ TikTok eller någonting, eller när jag kollar på Eras Tour på Disney Plus, eller om jag lyssnar på låtarna, alltså jag gråter ju varje gång typ. Så jag vet liksom inte, hur kommer jag reagera när jag ser henne? Jag vet liksom inte. För typ så här, första gången jag såg BTS live, då, jag trodde liksom att jag skulle lipa ögonen ur mig, men jag gjorde inte det. För jag tror typ att jag var i en sån chock över att det här faktiskt hände. Och sen andra konserten jag gick på med dem, då var jag mer emotionell liksom, för att då verkligen kunde jag koppla att såhär, okej, jag är här, de är här, alltså sådär. Så jag har ingen aning hur jag kommer reagera. Jag kan liksom inte fatta att jag kommer andas samma luft som den där kvinnan. Alltså det är så här, it's beyond me. Alltså det är så sjukt. Och jag menar, alltså Taylor betyder så mycket för mig. Jag lyssnar på hennes musik när jag mår dåligt och när jag vill bli peppad. Alltså det är såhär, det kommer såhär cirkeln i slutet att få se henne live liksom. Så jag är så taggad på det här. Och också igår för mig så fick Ofelia hem våra VIP-boxar, för vi har ju VIP-biljetterna. Och då får man ju en sån här VIP-box. Hon öppnade på FaceTime med mig. Alltså, och så har hon skickat hem min box till mig då, för att de skickades upp till Uppsala där hon bor. Så att den kommer inom kort. Jag är så taggad på det verkligen. Det är många så här Taylor frågor.
Och det är en fråga här vad jag ska ha på mig på Taylor. Jag är ju lite så att jag vill inte riktigt visa, inte för att det är så här värsta, men alltså så här, I want it to be a surprise what I'm gonna wear. Inte för att säkert någon bryr sig, eller uppenbarligen bryr sig någon eftersom att hon har frågat frågan. Men jag har ju fått väldigt mycket frågor så här, vilken era jag ska klä mig som och sådär. Jag hade ingen avsikt att ta en era. För att jag kunde liksom inte välja någon som jag älskar extra. För att jag, det finns flera liksom era som jag dör för liksom. Det var liksom inte min tanke så när jag valde kläder vilken era. Men jag kan säga att färgen är blå. Så att ja, då blir det lite så här 1999. Även fall det inte var avsiktligt. Jag kände bara så här, okej, vad vill jag på mig? Jag vill ha något blått, kände jag. Så att, vi tar en till Taylor-fråga här nu. Dröm surprise songs. Min absoluta som jag alltså hade alltså ramlat av stolen att få höra, det är ju verkligen Suburban Legends. För att alltså sen den släpptes, alltså den har ju gått upp på mina Spotify charts som en av mina mest lyssnade låtar någonsin. Och det var inte jättelänge sedan den släpptes liksom. Så att det säger ju en hel del på hur mycket jag älskar den låten. Så att jag skulle bara alltså rakt av säga den. Det hade varit ikoniskt. Har du några hus... Gud, alltså jag har ris i hela käften. Har du några husplaner? Eller har du några husdrömmar? Alltså jag skulle inte säga att jag har det. Inte just nu, för att det känns, alltså hus, det känns väldigt långt borta för mig. Jag trivs otroligt bra liksom att bo i lägenhet. Man behöver inte tänka på någon trädgård att ta hand om, jag är inte jätteintresserad av det. Ta hand om husfasad och allting som kommer med det liksom. Jag tror att det ser jag mig kanske, om man tänker så här femårsplan, alltså där borta. Skulle jag säga att hus är i så fall. När, nu är inte jag där, men när jag kommer till stadiet att man börjar tänka på barn. Då är jag inte heller så här att jag måste direkt ha ett hus. För att barnet är ändå ett spädbarn i början, som de är liksom. Och då behöver man ju inte heller huset. Jag tänker liksom så här hus när man har ett barn som, vi springer runt och leka, har en liten lekplats utanför på trädgården. Det är stuket liksom, och det, där är vi ju inte än, så att säga. Vad ser du mest fram emot i sommar? Har du några planer? Jag ser fram emot jättemycket att vi ska åka utomlands. Och det gör ju vi om typ nästan exakt en månad. Nej, vad är det för datum idag? Eller den 7:e. Vi åker utomlands den 13 juni. Så det ska bli jättemysigt. Vi ska till Kreta igen, fast en annat ställe på Kreta. Vad heter det? Chania. Ja, hur man uttalar det. Vi älskade Kreta när vi var där, så att vi bara, vi åker dit igen. Och det blir ju våran bröllopsresa då. Så vi kommer ju åka över våran första bröllopsdag, så att då kombinerar vi det lite att fira vår första bröllopsdag och liksom våran alltså bröllops honeymoon typ liksom. Så att det ska bli alltså så mysigt. Jag ser verkligen bara fram emot att komma iväg. Också så här med sommaren, jag ser fram emot att hitta på mycket. Jag och mina tjejkompisar har vi snackat om att åka ut till någon ö, vara där över dagen, sola, bada. Vi har ju liksom båt i Karls familj. Så att då kan Karl liksom köra ut oss med båten, lite taxi. Och sen hämta oss när vi vill åka hem liksom. Och bara bada ute och ha det mysigt och sola och bada liksom. Så att det vill vi jättegärna göra. Sen så har vi snackat lite om att åka till en tjejkompis. Alltså jag har dålig koll om det är landställe typ på Österlen. Någon helg. Det hade också varit jättekul. Och sen nu på sommaren här så har vi ju Skärgårdsfesten heter det i Karlskrona. Det är ju en festival. Oh, nu ramlade den ner här. En festival så att bland annat, nej nu doppade jag nu doppade den här också. Bland annat så kommer Veronica Maggio i år. Darin kommer.
Bolaget kommer, så att det jag ser fram emot, det är liksom i slutet av sommaren, det är de typ första dagarna i augusti. Så det ska också bli väldigt kul. Så det är lite såna saker liksom. Vad är din drömresa? Min drömresa är att åka till Japan någon gång och kombinera den resan med att åka till Sydkorea. De två länderna, alltså, vill jag så gärna åka till. Because I'm interested. Alltså jag har ju, jag började plugga japanska och koreanska, men jag fortsatte inte med det. Men jag har pluggat lite, så att jag har ju också varit väldigt intresserad. Jag gillar liksom anime, Studio Ghibli-filmerna har jag liksom vuxit upp med. Jag gillar K-pop, varit väldigt intresserad i, alltså, deras fashion i både Japan och i Sydkorea. Så att jag gillar liksom det där. Så att det hade varit så kul att åka dit någon gång. Nu tar jag fram här min PK. Så att det är en drömresa att göra någon gång. Hur får du ditt hår att hålla hela dagen? Du är bäst, tusen tack. Jag tror du tänker på när jag typ har lockigt hår. Jag har verkligen hittat ett knep. Ni vet mycket att man har som rutin att lägga i mycket mjukgörande produkter, mjukgörande serumkrämer, olja och allt sånt här. Det tynger ner håret väldigt mycket. Och när jag då gör det och sen lockar mitt hår, jag har ju väldigt mycket löshår så att det blir tungt liksom. Då, alltså det, så fort jag går utanför dörren, alltså då är allting rakt igen. Och knepet som jag har lärt mig är att efter duschen, i med massa värmeskydd, men inget sånt typ värmeskydd som har massa mjukgörande grejer, utan bara så här rent av värmeskydd. Och sen lite hårolja i topparna. Så. För då håller alltså lockarna så länge. I min Ullared hal, då var det liksom dag typ 4 på mina lockar. Och de höll fortfarande så bra. Så det är verkligen ett starkt tips. Sen typ som idag när jag bara har lite så fjongigt hår, eller om jag har rakt hår, då använder jag mycket mer så här mjukgörande produkter och sånt i längden också. Men framförallt liksom vid lockigt hår, då inget sånt liksom. Jag fick jättemycket frågor om, för jag la upp en Instagram-bild och jag använde den bilden när jag la upp frågelådan, vart den vita långa klänningen är ifrån. Och den har jag köpt så mycket på Vinted. Det är min, alltså, favoritapp. Älskar Vinted, jag finner så mycket nice grejer där. Eller inte, var det där? Eller så var det jag skulle komma fram till i alla fall, det är att det, den är köpt second hand. Nu blev jag faktiskt lite osäker om jag har köpt den på Vinted eller om jag bara generellt har köpt den på någon second hand butik som jag har varit på. Men i vilket fall så är den ursprungligen från Lindex, men den kan ju vara väldigt gammal. Jag vet inte vilket år den var i säsong liksom, men den är ursprungligen från Lindex, köpt second hand. Har du några tips på att hålla kontakten med en vän på distans? Det kan jag ju verkligen relatera till. För min bästa vän Ofelia bor ju i Uppsala och har gjort det sen efter förra sommaren då, när hon började plugga, och så flyttade hon upp dit. Alltså jag grät så mycket dagen innan hon skulle flytta, för då så här träffades vi och sa ett sista hejdå. Alltså gud vad jag grät. Och även så här första gången jag åkte upp, alltså då när vi väl såg varandra, så bara grät vi båda två. För då var det verkligen så här. Det var så tydligt liksom att okej, vi som alltid typ träffas flera gånger i veckan, till att nu hade vi inte setts på flera veckor, eller om det var typ en månad. Då, alltså, då kom verkligen tårarna, vi bara grät liksom. Men sen nu är det så här, nu är man van med det och vet liksom, alltså så här, vi har kommit in i liksom den nya rutinen med våran relation. Så att då blir det inte lika liksom känslosamt längre. Men däremot, alltså, vi träffas väldigt ofta, förvånansvärt ofta faktiskt, trots att hon bor liksom 7 timmar ifrån. Jag kommer upp en del, hon åker ner en del, men det är liksom inte alla som har möjlighet till det när man bor så långt ifrån. Och jag har ju den turen att jag har ett väldigt, alltså, fritt upplägg med mitt jobb, så att jag kan åka upp liksom. Mitt tips, det är att det vi bestämde direkt liksom innan hon flyttade var att okej, en gång i veckan ska vi ha FaceTime, catcha upp och prata om vad som händer i våra liv och liksom så. Och det här håller vi strikt. Vi har gjort det sen day one. Sen är det en annan femma om hon är nere eller om jag är uppe. Då behöver vi inte den söndagen, för då ses vi liksom den tiden hon är uppe. Eller ja, när vi är i samma stad liksom. Men annars, varje söndag
FaceTime-samtal. Det gör så mycket. Vi har ju daglig kontakt på Snap. Det vill jag också säga är jättebra. Men där hinner man inte prata så djupt om allting. Så att då när man har FaceTime så kan man verkligen gå in på saker på djupet. Vad man har känt, vad man har upplevt, vad som har hänt. Sådär liksom. Så att vi sitter ju i flera timmar och bara tjötar liksom. Och det är en helig stund för mig. Få den tiden att prata med henne. Så att det kan jag absolut rekommendera. Det är så bra. Sen det som jag nämnde, Snapchat. Många tycker ju typ så här att Snapchat, ja, men det är en töntig plattform, man ska inte hålla på med det när man är äldre, det är bara för unga. Men alltså jag älskar Snapchat för att det är så smidigt och enkelt att kunna ha kontakt. Bara skicka iväg videos när man chattar om någonting, berätta om någonting som precis har hänt eller någonting, för det ger den andra en inblick och blir delaktig i ens liv. Så att jag tycker att den är jättebra, den plattformen. Gud, jag blir mätt. Riset känns i magen. Jag har kört Snapchat och FaceTime skitbra. Jag tycker det är väldigt kul liksom att få bli delaktig i hennes liv också. Så att sist jag var uppe fick jag träffa hennes kompisar som hon har träffat där via plugget. Och det gör ju verkligen att man känner sig delaktig i hennes liv där uppe liksom. Ingen fråga, men jag har skrivit Miss Molly Bell på min studentmössa, så shout out till dig. Alltså ikon verkligen. Det är en ära att få vara bak på din studentmössa. Är det liksom pricken över i karriären? Alltså jag tror det. Ditt mål med ridningen och häst detta året? Kul fråga, för faktiskt igår så hade jag en hoppträning för en ny hopptränare. Som kom ut till vårt stall. Jag hoppas att han ska komma ut mer gånger, för detta var så här första gången han kom hit. Jag har kollat på hans träningar tidigare när jag stod på ett annat ställe, så jag har ju känt till honom sedan innan och tyckte att han verkar jättevettig. Så jag hade första träningen för honom igår och alltså det var så roligt. Jag hade en tidigare hopptränare som kom ut till vårt stall, men hon är mammaledig nu, så att vi har inte tränat för henne för sen typ sista träningen kanske var i början av januari eller någonting, tror jag. Ja, så att det var ett tag sedan. Så då har jag inte riktigt hopptränat för någon sedan dess. Men det var skitkul, för Meffa han är lite svår i det att han har en liten räv bakom örat som gör att han då gärna drar ner huvudet och kastar av mig. Det har hänt otaliga gånger. Att han då liksom framför ett hinder hoppar av jättestort, drar tyglarna ur mina händer och sen efter hindret så har jag liksom ingen kontroll på tyglarna då. Och då passar han på, drar ner huvudet, dyker ner liksom. Han flyger åt vänster, jag snäv sväng dit bort och jag flyger dit bort. Det har hänt väldigt, väldigt många gånger. Så att det gör ju att jag har blivit lite osäker då. För att jag inte vet hur jag ska hantera den situationen, för att det händer rätt ofta liksom, att den räven kommer fram. Så då har jag behövt hitta liksom verktyg på det. Så jag är så glad efter träningen igår, för jag fick så mycket bra verktyg på hur jag ska göra liksom i de situationerna. Nu pratar jag hästspråk, men så här, liksom mycket yttertyger fram mot hindren så att han liksom inte får någon förmåga att kunna liksom hoppa av jättestort, så han visst det kan hända, men ni fattar vad jag menar liksom. Så mycket yttertygel och sen efter hindret fram så att han inte får möjligheten att dra ner huvudet. Alltså efter den här träningen, alltså det gjorde så mycket. Så att det var jättekul, så jag vill väldigt gärna att han kommer ut igen. Han var alltså verkligen en tränare som känner passa mig. Mitt fokus det senaste har ju varit att jobba grunder och inte fokusera på att hoppa höjd, för att jag behöver bra grunder innan jag kan hoppa högt, för att alltså så här, it makes sense liksom. Jag känner verkligen att jag fick väldigt mycket bra tips och hjälp med det här. Han såg liksom så här efter jag berättat och under ridningen så här, att jag ser att det här är en häst som har tendens att dra ner huvudet mycket. Och då ska vi göra så här. I den här situationen gör vi så, i den här situationen gör vi så, där ska du göra det liksom. Och då det hjälper mig att veta för att kunna hantera det. Och det ger ju mig en säkrare känsla i hoppningen. Så det var superkul. Vill ni följa mitt hästcontent, vill ni se från gårdagens träning, så finns det uppe på min häst Instagram. Nej hörni, nu, alltså jag är så mätt. Jag är så mätt nu. Men alltså jag kan varmt rekommendera att göra egen sushi, för att det blir verkligen jättegott. Jag tycker det smakar lika bra som alltså det man köper.
Och så får man liksom välja precis vad man vill ha i. Tusen tack hörni för att ni kollade på den här videon. Ta supergärna och tryck en tummen upp om ni tyckte det var kul att kolla. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!